Uppgift nummer 11. Utgå från en liksidig triangel och dra två symmetrilinjer. Så ska vi titta. Här finns symmetri. Och det finns också där symmetri. Så. Hur stor del av ytan täcker det minsta området som bildas? Så här vi pratar om den här området. Så. Och jag skulle kunna fortsätta här. Att göra en till här. Så ser vi att vi har den, den och den och den är likadan. Alltså 1, 2, 3, 4, 5, 6 så har vi en sjättedel. Det här gäller bara om vi har en liksidig triangel.